Kommer med fart sen, vänta. Gud, jag måste ut. Shit. Alltså det mest köpta bilen av privatpersoner, män. Kan liksom drifta ut. Du kommer köra på någonting. Den här är inte dynamisk kan vi säga. Nej, det här är fan inte dynamiskt. Svenska män. 90% av alla pendlingsresor klarar man på det här. Vad är det här ens för bil? Kör du den här på el så är det ungefär halva kostnaden mot en V60. Oj, ja det är ju skillnad. Det är skillnad. Ja. Både en gammal och ny bil, samma. Ja. Alltså det är ett steg. Ta fram tidtagare ut nu så vi får det här avklarat. Hög temperatur i växellådan. Den vill inte vara med om det här. Och, nej, och det vill inte vi heller. 4-5 mil är faktiskt väldigt bra. Det är alldeles toppen nu. Ja, det är bra. Det är ingen som tycker så här, jag vill verkligen ha en Kia Niro. Man tittar på förbrukning, man tittar på pris, man tittar på sådana grejer. Och då kommer man fram till att men Kia Niro är vettig. Jag skulle vilja säga så här, ha lite mer fantasi. Förnuft och känsla. Ja! Denna vecka har vi en bil som jag känner lutar mer åt förnuft. Det här är faktiskt Sveriges, tror det eller ej, men det är Sveriges manligaste bil på ett sätt. Är det? Japp, på vilket sätt? Det är de flesta män, alltså det är den bilen som de flesta männen köper. Alltså den mest köpta bilen av privatpersoner, män. Och det är också, i augusti var det Sveriges mest sålda bil. Det är den första gången i världshistorien som en icke-europeisk bil har sålt mest i Sverige. Herregud. Japp. Och Kia är också den märket som har flest privatköpare. Är det? Mer än Volvo? Japp. Är det sant? Det är sant. Jäklar. Varför det? Därför att den är billig och för att den är miljövänlig. Tror jag. Men de har det här är alltså flest män i Sverige köper den här bilen. Ja, om vi tittar alltså på... är det procentuellt mot män, kvinnor? Antal, okej. Okay. Men vi har alltså, om du ska ha den mest manliga bilen i procenttal och vi håller oss i kanske topp 30 så vi inte hittar bara på Lamborghini Aventador och sånt där. För då tror jag att det är en annan sak. Då är det bara företag som köper. Men så är det ju då Tesla Model Tesla och... Tesla Model Tesla? Tesla Model 3 kanske. Jo, den är det. Tesla Model 3 och Audi. Men det här är den vanligaste. Nu ska vi alltså reda ut varför så mycket män köper den här bilen. Ja. Hur manlig är den här bilen? Exakt. Ja. Min första anblick är att den inte är supermanlig. Ja. Va? Är svenska män helt enkelt inte så manliga? Är svenska män allvarligt talat, som du skulle säga kanske mellanmjölk? Ja. Sverige är det land som ligger i topp när det gäller laddhybrider. Och det är liksom mellan det här vanliga bensin och diesel och elbilar. Och vi säljer mest mellanmjölk också. Det gör vi. Ja. Lättmjölk, då gör man ett statement. Exakt. Det är elbilarna. Och den röda mjölken, den vågar man fan inte. Men vet inte du varför Sverige är så stora på laddhybrider just? Nej. Därför att Volvo bara säljer laddhybrider än så länge. Alltså är skattelagstiftningen riggad för att det ska vara bra att köpa laddhybrider. Gissa hur mycket rabatt du får på den här bilen när du köper den här. 40 000 spänn. Ja, 37. Herregud. Yes, bara för att den har en laddhybridsdrivlina på sig. Ja. Jag tycker vi ger oss på säga att om man nu ska taskigt kan man säga att det här är ungefär som att köpa en bil och så har du en häst framför om bensinen tar slut. Det är lite samma sak. Det är 2 stycken drivlinor. Vi ska snacka lite om det också. Jag är lite besviken på svenska män när jag står och tittar på det. Min första anblick är, vad fan hörni, ni kan bättre. Men procentuellt... Ni kan bättre, eller? Vi får se. Vi kanske ska säga när vi har kört den istället. Ja, alltså, svenska män kanske är smarta. Eller inte. Vi får se. Vi får se. Vi tar reda på det. Yep. Bagage. Ja. Vi går väl vidare. Nej, det är faktiskt en sak som man bör veta när man köper just den här. Den här har då 324 liter i laddhybridversion. Men om du köper den här utan laddhybrid, bara en vanlig hybrid, då har den 427. Ganska stor skillnad. Vet du vad jag gjorde häromdagen? Nej. Jag åkte till en folieringsfirma och satte stenskottstejp här. Det är smart. För att jag har fått lära mig att det biltillverkare sparar in mest på nu för tiden, vet du vad det är? Som det är lättast att spara pengar på i tillverkning. Nej. Det är lackeringen. Så. Dagens lacker är mycket, mycket sämre än det från ett antal år sedan. Så att det räcker med en liten scratch här så är lacken pajad. Så var det inte förut. Lacken var bättre förr på bilar. Det måste du hålla med om. Så nu har jag satt tejp där.
Så att nu kan Svull och Bodil stå där och krafsa utan att hela bilen blir förstörd. Det borde alla bilar faktiskt ha. Alltså Det borde ingå, för det är alltid skitfult här. Ja, så är det. Och så är lackerna skitdåliga så det räcker att man drar med nageln för att skiten ska bli repig. Exakt. Ja, här får hundarna plats. Toppen, jättekul. Jag tror att svenska män gillar att det ser lite terrängigt ut. Tror inte det? Plassar, det är lite när mini-Volvo cross country så här. Man kan vara lite tuff och köra av vägen och så. Det med att det är mest svenska bilar, alltså av de som köper den här bilen som privatbil så är det 69% män. Ja. Så att det är en helt överlägsen andel män. Och män, vet du vad män gör också? De köper alltså mer elektrifierade bilar. Gör de? Ja. Än kvinnor? Nästan inga kvinnor som köper Tesla Model 3 eller Audi e-tron. Kvinnor är klokare än vad man tror alltså. Va? Men kvinnor brukar ju gilla miljö och sådär, eller hur? Ja. Vad de inte vet är ekonomi. De har inte, tyvärr har de inte koll på ekonomi. Är det inte jag som ska vara den som har massa fördomar i det här gänget? De har koll på inköpspris. Kvinnor har inte koll på miljö, eller vad var det du sa? Inte koll på riktigt miljön och de har inte riktigt koll på Nu får du skämmas när du ekonomi. säger så här. Har de inte koll på ekonomi? De har koll på inköpspriset. Resten har de inte koll på, tyvärr. Jaha, okej, jag fattar. Men du, vi kollar runt här lite mera. Vad män inte har koll på uppenbarligen, det är manlighet. Jag är ju otroligt besviken på Vad svenska tror du män. händer här bakom? Där sitter det säkert ett elgrejs. Japp. Ja. Här kan man då få lite el. Det tar ungefär 6 timmar att... Hur långt kommer man på el då? Man kommer 4-5 mil. Okej. Och det räcker ju för de flesta pendlare. Ja. 90% av alla pendlingsresor klarar man på det här. Vad är det här ens för bil? Är det liksom en stor Golf eller är det en liten? Den ser ganska liten ut. Ja, det är lite golfklass. Ja, lite den är höjd, liten. lite crossover. Vill du prova att sitta i baksätet? Nej. Nej, det vill inte Men det. jag gör väl det i alla Ja, fall. men gör det. För att jag tycker att det ingår. Här ligger en tidning. Ja. Har du sett? Kolla mig. Va? Med ett glas vin i näven. Ja. Det är liksom... Det skulle kunna vara taget vilken dag i veckan som helst det här kortet. Idag, ja. Ja. Eller kväll, eller? Vad har du skrivit om nu då? Nu har du skitit i det blå skåpet. Jo, Peter Ternström gav sig på mig i någon krönika och sa att jag inte använde mina bilar. Just det. Och det var ju fel man att ge sig på. Vem väljer placering? Vem är chef på den här tidningen och säger... Första sidan 42. Ja, men jag var snäll. Du fick ju vara på omslaget. Ja, det var faktiskt snällt. Ja, det var bra. Ja, det gillar jag. Skit i det. Hur sitter du här då? Ja, jag sitter bättre än i den här ID3 vi testade här för ett tag sedan. Det gör man. Det är ett bra baksäte. Bra lutning. Man ser Men ganska jag kan bra inte framåt. Det är liksom, tja, jag är jättemanlig. Jag går och köper en Kia. Den heter Niro. Undrar om inte han skådespelaren Robert gjorde reklam för den här. Ja, han är väl manlig. Ja. Vi kommer just nu i 45 kilometer och så kommer man sökstationer. Då kommer ett gäng stationer här, men det kommer också Teslas laddstationer upp. Det undrar jag varför. Kan man ladda den här på en Tesla? Nej, det kan man inte. Så det är väldigt konstigt. Ja, det var konstigt. Japp. Kia är lite konstigt. Då ska vi se hur manlig den här bilen är. Manlig. Den är så jäkla manlig. Den har såna här supersportiga... Oj, jäklar vad är det som låter? Det är något som ligger i bakluckan. Det är laddsladdarna. Jävlar. Men helvete! Oj. Det här var understyrt. Och det var Ja, det här känns inte som att den här bilen verkligen vill vara här. Vet du vilka hjul driver den på? Den är så tuff och hög den här bilen. Vad tror du? Jävlar vad den låter biljäveln. Vad den understyr. Vad den låter mycket. Ja, den låter mycket och det kasar och den är inte en sportig bil. Men den har, ser du vilka sportiga... Men har en sportläge? Ja, den har... Nej, det har den. Men Nej, vad skönt. man kan slå av Det ser jag som ESP:n. positivt på en sån här bil. Har du sett de här sportiga... Varför har man paddlar på ratten på en sån här bil? Det kan man fråga sig. Va? Men det är för att man Vad är kan... det för motor? Hur många horsepowers? 141 hästar har den här bilen. 141 horsepowers. Jeps. Den har ju då paddlarna för att man ska kunna ställa regenereringen. Så, så den kan auto liksom bromsa och få tillbaka ström. Så nu har vi trean. Så nu har du bränt 3% ström på ett varv runt banan. Nu kommer den alltså, nu bromsar den och sen så... det här går ju inte. Det här är helt meningslöst. Nu ska vi se, nu ställer vi av ESP:n och så ska vi känna hur det känns när vi kör fort. Jag mår illa. Den understyr fruktansvärt den här bilen. Och lätt i Och styrningen. jävlar vad den låter! Det låter som motorn ska explodera vilken sekund som helst. Vad i helvete? Och så, den har På riktigt, den här motorn kommer explodera. Nej då. Hör du? Den har dålig traction den här bilen. Jäklar vad den... Herregud! Det här är som att köra en gammal
bil. Alltså, ingen traction alls. Den beter sig ju jättekonstigt. Det spinner innerhjulen och den överstyr och den är... Vad fan är det som händer? Jävligt sportigt. Ska vi se om jag släpper gasen här i kurvan. Ja, Kör. den kan liksom drifta ut. Du kommer köra på någonting. Ja, den är kul. Nej, det är inte så jävla kul. Inte kul. Nej. Ja, det här är för fan katastrof. Den här är inte dynamisk kan vi säga. Nej, den här är fan inte dynamisk. Svenska män. Alltså, fy fan vad mellanmjölkiga karlar är nu för tiden. Men den här har tagit över Visa att du har ett par bollar. Den här har tagit över lite grann från Prius på något sätt. Jaså? Prius var den bilen som var liksom miljöbilen nummer 1. Nu är det här egentligen miljöbil nummer 1 vad det gäller försäljning och alltihopa. För det finns ju 3 olika versioner. Vanlig hybrid, laddhybrid och el. Helt el? Helt el. Hur långt går den då? Den går nog en 30-40 mil någonstans där. Jag ska Det vara går bra, brutalt alltså. ärlig, jag mår faktiskt jävligt illa. Ja, nu kör vi långsamt och fint. Ja, jag måste typ gå ur bilen snart. Är det så? I hybriden så är man faktiskt snålare i stan än laddhybriden om inte laddhybriden är laddad. Det finns hybrid och laddhybrid? Ja. Okej, jag fattar ju inte ens skillnaden. Ja, men den här kan man då ta en sladd in till och sen så laddar man upp batteriet så man kör enbart på el. Ja. Men hybriden den laddar man aldrig. Nej. Herregud, jag måste Nu ut. står vi här på pole position här. Fy fan. Vi är alltid på pole position faktiskt. Shit. Man kan privatleasa den här och det är faktiskt anledningen tror jag till framförallt till att den är så väl såld, säljer så bra. Att du kan privatleasa en sån här för 2995 i månaden inklusive service. Hur länge måste man ha den då? 3 år. Den 3 här jävla fantastiska år blir det. bilen i 3 år. Ja. Herregud. Men om du skulle gissa, om vi säger att du kör den här... Ser du vilka spårval? Alltså, jag är ganska grym ja, idag. faktiskt. Du tog den tidigt där. Det var bra Ja, gjort uppför. Om du har den här bilen och kör den 3 år så kör du ganska mycket på el. Hur tror du att den står sig mot den mest sålda bilen i år totalt sett, Volvo V60, i kostnad? I andrahandsvärde och sånt där? Nej, du har ju den här som privatleasing. Inte vet jag. Alltså, kör du den här på el så är det ungefär halva kostnaden mot en V60. Oj, ja det är ju skillnad. Det är skillnad. Ja. Så att, det kan man förstå. Ska du ha den här, 2 såna här eller en V60? Jag vill säga så här att det här är ju så otroligt förnuftigt så att jag blir lite illamående av bara det. Det här är ju liksom förnuft personifierat. Svenska män är alltså förnuftiga. De är extremt förnuftiga. De har så här vanlig gammal USB-kontakt där. Alltså den här bilen känns ju som både en gammal och ny bil samma. Ja. Alltså det är ett Ta steg, fram tidtagare ut nu så vi får det här avklarat. steg att komma in i den nya världen fast det är väldigt enkelt. Ja. Ska vi ha. Nu får du hålla i dig regissören för nu kommer det gå undan. Ja, det är bra. Jag är med. Är du beredd? Klara, färdiga, gå! Oj, vilken Oj. blixtrande. Känner att framhjulen spinner loss. Ja, jag håller med om att man faktiskt blir illamående i den här bilen. Den kränger det väldigt. Och så ryker det. Det låter ju som att motorjäveln ska explodera vilken sekund som helst. Alltså de är inte kända för sin traction de här bilarna. Jag håller stumt faktiskt. Ja, det är sportigt. Ja, det är sportigt. Och så bromsar det kände jag också. Ja, det var jag tvungen att göra för att Och annars tar hade den- vi hamnat i tar kurvan däckkraven. Nu håller jag full gas. Ja, det kände Full gas hela känns tiden. ena däcket. Det ena däcket har full gas, det andra inte lika mycket. Oj, nu överstyr den lite där. Understyr det väldigt mycket. Understyr och överstyr. Det är konstigt. Är den snabbare än en Ram? Det vet det fan. Det är full gas jämt mer eller mindre. Där! 49 och 10. Ja, men då är det 49. snabbare än Ram. Absolut. Ja, nu måste jag fan ta en paus alltså. Nu åker vi och tar det lugnt på landsvägen. Hög temperatur i växellådan. Oj, Oj, nu har vi sabbat den här jäveln. stanna säkert. Det har vi gjort. Oj, vi har förstört bilen. Den vill inte vara med om det här. Nej, och det vill inte vi heller. Nej. Helvete, vi får inte köra längre, säger den. Den ska stå stilla. Vi låter den kyla av sig. Alltså det här var utan konkurrens den bilen som absolut inte vill vara här. Jag håller med. Den Fy fan, jag mår så illa alltså. Den tar fram det sämsta ur en som bilchaufför. Om man ska köra aktivt. Det går inte. Man känner sig som en biltjuv. Ja. Som inte kan köra bil. Ja. Om det finns Och nu har den fuckat upp tempen på växellådan. Jag tror Så däcken nu- är ganska varma också. Nu måste vi typ lämna den här Ja. tills den blir kall. Ja.
Alltså, det här är ju en jättebra vardagsbil, men inte... Ska du köra på go-kartbana med familjebilen, alla svenska män som går och köper den här, köp den inte. För den vill inte vara här. Alltså de som äger den här bilen tycker faktiskt inte att den är skojig heller att köra. Och de tycker att den är ganska bullrig. Till och med de inser det. De inser att det här är inte en bil som man köper för att den har körglädje. Vi har ju betyg på alla bilar som ägarna sätter på vår sajt. Och det är faktiskt elbilen är skojigare då än den här. Den var inte bra alltså. Vet du vad, och vi kan inte ens köra tillbaka till depån och ta en kopp kaffe. För vi får inte köra bilen. Vi får gå. Ja. Den måste vila. Det är kanske ännu mer miljövänligt. Ja, vi går. Rune undrar hur sitthöjden från gatunivå är. Vad är det för jävla fråga? Han menar väl om den är bra om man har så här problem med höften som jag har haft. Rune, vad är det för fråga? Ja, men man sitter ju högt och bra i den här bilen, och det gör man ju, tycker jag. Alltså man kliver ju inte ner i bilen. Så att det är en bra pensionärsbil. Jag kan inte Absolut. släppa det här att det är den mest sålda till män. Jag försöker liksom hitta vad de går igång på. Kararna. Riktiga karar. Ja, men de vill ju ha den är ju helt, alltså den har ju alla de här säkerhetssystemen och alla hjälpsystem för att köra bilen, och den är rätt modern, fast den ser ganska gammal ut, tycker jag. Alltså ser normal ut helt enkelt. Ja. Men den är förnuftig, kan vi säga. Den är väldigt förnuftig. Ja, och den har 7 års garanti. Kia, det säljer de mycket bilar på. Och det är intressant när vi tittar på vad ägarna tycker och tänker om det. Så att, alltså, den har ju färre besök hos verkstaden på garantibesök, alltså, än snittbilen. Så att de håller bra, och ägarna är också nöjda med... de är nöjda med jobbet på verkstaden, så att Kia gör det bra. Ja. Alltså, den håller bra och de gör bra jobb och folk är nöjda. Men den bilen som har mest problem av de här 3 stycken Niro-versionerna, det är den här då, laddhybriden. Den har flest problem. Den har ju 2 drivlinor, så att det är mindre problem om du har en vanlig hybriden eller mindre problem om du har elbilen. Så den här är den struligaste i och med att den har 2 drivlinor. Nu är det någon som hoppar på den här. Är det här marknadens fulaste bil? Varje gång man ser den så tänker man, hur fan tänkte de nu? Är den så jävla ful? Nej, jag tycker inte. Alltså den är väl inte fulare än vilken jävla bil som helst? Den är inte spännande att se på. Nej, den är inte spännande. Men det här är ju ingen spännande bil överhuvudtaget. Nej. Men jag måste säga, förlåt Kia, men det var ju den sämsta bilen hittills på banan. Ja, det var absolut den tråkigaste. Det var inte den långsammaste. Nej. Men det var den som liksom gav minst tillbaka. Det måste jag säga. Men om du jämför varvtiden mot en Aventador då? Ja, det skiljer ju väldigt lite. Men ja, det har mycket mer med chauffören att göra, tror jag, än bilen. Men, alltså, den var ju inte långsam egentligen. Nej, den var... Men det var någonting inte som inte kul. var... Nej, det var ingen nice alltså. Men som vardagsbil så är den ju lättkörd och smidig och lite bullrig kanske. Sådär. Men det är en bil som man inte stör sig på. Borde du köpa en? Det känns det som att du borde ha en sån här. Nej, jag skulle inte ha den här. Vad skulle du köpa istället? För den här i samma price range? Alltså jag skulle hellre ha typ den här ID3 som vi körde. Är det samma pengar? Det lär det inte vara. Ja, på laddbart. Elversionen. Är elversionerna lika dyra? Ungefär, ja. Okej. Ja, det var tråkigt. Och jag har inte stängt av telefonen. Who's talking? Sorry alltså. Ska du ta det också? De som äger den här bilen och kör den här bilen, de kör faktiskt väldigt mycket på el. Så de rapporterar snittförbrukning på den här bilen för de som äger den här är 0,49. Ja, 2,6. Ja, det blir ju dubbelt då. Men om du kör, alltså 2,6 är då snittförbrukning för de som äger den här bilen. Så de kör väldigt mycket på el. Men de som har den här hybriden, de ligger på 4,6 ungefär. Så att det är en dubbel förbrukning i bränsle om man har hybriden. Alltså batteriet i den här 8,9 kilowattimmar, och om du kör den här vanliga hybriden så är det 1,5 kilowattimmars batteri. Så det är mycket större batteri i den här. Okej. Men att den kommer mellan 4-5 mil är faktiskt väldigt bra. Det är alldeles toppen nu. Ja, det är bra. Och det här är en bil som man köper av nödvändighet. Det är ingen som tycker så här: jag vill verkligen ha en Kia Niro för att den är så himla super någonting. Utan då tittar man på fakta, man tittar på förbrukning, man tittar på pris, man tittar på sådana grejer, och då kommer man fram till att men Kia Niro är vettig. Miljö. Ja, men det är så. Men alltså, det är ingenting man väljer för att liksom, fy fan, det här alltså.
Om du inte är en bilnjutare så kan du ha en sån här bil. Om man liksom är helt... Om man är helt nollställd, ja, då kan man ha en sån Jag här. ska ha en transport. Ja, då kan man ha en sån. Och då är det en väldigt bra bil. Ja, varsågod. Kan man vara man och köpa en PEV? Frågar Tim E. Svaret är nej. Pratar vi Outlander Pew nu, eller? Nej, vi pratar... Heter den här också Pew? Pew heter den. Alltså... Laddhybrid är det. Ja, det är laddhybrider generellt. Ja, yes. Ja, jag tänkte direkt på Outlander Pew. Och då är man ingen man. Nej. Då är man en mus. Okej. Laddhybrid, ja visst. Jag skulle kunna tänka mig att köpa en laddhybrid. Ja, då så. Då vet vi det. Jag är ju en karakar. Ja. Tycker jag. Håll på bröstet. Själv, om jag får säga det själv. Borde Peder köpa en? En sån här? Ja. Absolut inte. Nej, jag tror faktiskt inte att det här är riktigt en Peder-bil. Nej, jag skulle inte köpa en sån här. Nej. Jag skulle då lägga... För den här, vad kostar den? 350 ungefär. Ja, det är inte skitlite liksom. Nej. Så jag skulle gärna nog lägga dem på en 5 år gammal, lite fräsigare bil istället. Men man får ju rabatt då, så att den kostar ungefär 310 någonstans där efter rabatten, skatterabatten. Och köper man en sån här vanlig som bara har vanlig hybrid kostar den ungefär 250. Och 420 kostar den om du ska ha en elversion. Det är ju massa pengar. Ja, du får en fantastiskt fin bil, men... ja. Ska vi... Betyg? Den var inget kul att köra på bana. Den gav 0 respons. Nej, Den var ju varm till och med. Ja. Växellådan gick varm. Egentligen var vi faktiskt ganska snälla mot den här bilen. För ett av de stora problemen med laddhybrider är att många får aldrig igång motorn. De kör bara på el jämt. Ja. Då kan det bli problem med avgasrening, det kan bli problem med motorerna och det kan bli problem med service och så här. Så att det finns folk som har problem med sina bilar tack vare att de aldrig Tack går vare att det är så. Så Ska jag sätta ett känslobetyg på den här bilen? jag ska bara säga det, har du en sån här bil så åk åtminstone Nu någon blir gång. regissören överkörd snart. Åk någon gång ibland, åtminstone 20 minuter, en halvtimme på bensinmotorn för att få allting att funka. Okay. Alltså det behöver du. Betyg. Ja, jag ska sätta ett känslobetyg på den här bilen. Det ska du göra. Och med det sagt så blir det ju väldigt lågt. Så dina känslor för den svenska mannen är låg idag? Mina känslor för den svenska snittmannen som då sitter och åker runt i den här. Jag skulle vilja säga så här. Ha lite mer fantasi. Den får en 2. 2. Ja, känslobetyg 2. Sen är den säkert skitbra som bil betraktat. Men känslomässigt, nja. Den är bra, det är ett bra köp. Det är inte det mest spännande köpet. Men det är ett av de absolut mest förnuftiga köpen. Och jag kan sätta en 6 i alla fall. För det är ett förnuftigt köp. Men någonstans så vill jag också blanda in den här känslan i det här förnuftiga betyg. Ja, det är liksom inte högre än 6 på förnuft alltså. 6,5 då säger vi. Alltså, är den inte superförnuftig? Den är ju det, men jag älskar den inte ändå. Nej. Så att, måste jag göra våld på mig själv? Nej, det behöver du inte göra. Men, men bra. Den är jättebra. Ja. Den är säkert vi lämnar det, 6,5. Ja. Vi säger så och så tar vi den här vettiga bilen och åker och köper en vettig lunch. Det gör vi. Det kurrar i magen. Ja. Okej. Vad blir det då? Blir det... Ja, vad ska vi ta? Bibimbap eller? Kinamat. Vad kommer Kia ifrån? Korea? Korea? Ja. Lite sån här surkål och sånt där. Ja, men då åker vi och tar någon koreansk.